tydligen var det väldigt enkelt för Spanien att komma överens om en grundlagsreform för att få plats ett nytt finanspolitiskt ramverk. Det kunde man göra i princip på en kaffekvart liksom. Men det här att börja tänka kring hur skulle man hitta former för att möjligen kunna hålla en folkomröstning i Katalonien, det var helt uteslutet, för det var mot konstitutionen. Det har precis hållits parlamentsval i Katalonien och snart hålls det val i Skottland. Men vad betyder valresultaten för respektive nations strävan att bli självständiga? Och är självständighet ens möjligt? En del vill ju se det här valet som en folkomröstning om att man ska hålla en ny folkomröstning om självständighet. Lyssna på Utblick där poddar finns.